I över 1000 år har kristna pilgrimer vandrat till apostlarnas och helgonens gravar, här längs El Camino, på väg till aposteln Jakobs grav i Santiago de Compostela. Men i vår tid reser några helgon istället till de troende. I den här filmen följer vi med henne, en av vår tids kanske mest populära helgon, Therese av Jesusbarnet, tillsammans med sina föräldrar besöker de nordiska länderna. We were in gas station. So I asked him, do you want to see Saint Therese Reliquary? Yes, I would want. He put his hand on the reliquary. I was thinking, he's Catholic. No, I am not Catholic, but I am a human person. Under de första århundradena var det många kristna som dog martyrdöden. Redan från början vördades martyrernas kroppar på ett speciellt sätt, då de kristna tänkte sig att kroppen skulle uppstå på den yttersta dagen. När den helige Polycarpos hade blivit levande bränd i Smyrna år 156 skrev de kristna i ett brev: Vi tog upp hans ben, som hade blivit mer värdefulla än ädelstenar och renare än förädlat guld, och la dem på ett lämpligt ställe, där Herren kommer att tillåta oss att samlas i glädje och fröjd för att fira årsdagen av hans martyrium. 1888, bara 15 år gammal, trädde Therese Martin in i karmelitklostret i Lisieux, där 2 av hennes systrar redan var nunnor. Kvar hos deras pappa Louis fanns Therese andra 2 systrar, som så småningom också de blev nunnor. Det var med andra ord en mycket speciell familj, och Therese, som dog endast 9 år senare, kom att bli 1900-talets kanske mest älskade helgon. I hennes biografi beskriver hon sin lilla väg till Gud, om hur man i det vardagliga och anspråkslösa, i svaghet och begränsning, kan möta Gud genom att göra små handlingar av kärlek. Therese helgonförklarades 1923 och 1997 blev hon utnämnd till kyrkolärare. Vem hade anat det när hon gick in genom klosterporten för ett liv i tystnad? Hennes föräldrar, Célie och Louis, blev 2015 det första helgonförklarade gifta paret i katolska kyrkans historia. Lilla Therese reliker har färdats jorden runt sedan 1994. Hon har bland annat tagits emot av stora folkmassor på Filippinerna hela 4 gånger. It has been a miracle because we could find a car, a good and big car for the reliquaries. I found it on the road, looking at the cars on the road, and I was driving, and suddenly I saw a car. Oh, this car could be the good one for us. I stopped, and I recognized a family, and I called them, "Hey, Wolfgang, I need a car." And they gave us this car. Den långa resan började i slutet av september i Lisieux efter att broder Symeon tillsammans med chauffören Christian Putzet och fotograf Paul de Ferrody hade lastat in de tunga relikskrinen i bilen. Det första stoppet var Stockholm, där kardinal biskop Anders Arborelius tog emot relikerna i Sankt Eriks domkyrka. Det finns en större längtan efter helighet i Sverige än vi tror och begriper. Och när man just låter ett älskat helgon i form av hennes reliker resa runt, väcker det väldigt stor respons i människors hjärtan. Och att det också är så något man kan ta på, något man kan se på. Att
inkarnationen innebär att Guds helighet har berört det mänskliga på ett så djupt sätt. Relikresan fortsatte sedan genom Sverige, via Jönköping ner till karmelitnunnornas kloster i södra Sverige. Kardinalen var självklart närvarande också där, då han innan han blev biskop var munk i det manliga karmelitklostret som ligger bara en mil bort. Idag har vi den stora glädjen att här hos karmelitsystrarna i Glumstöd ta emot den heliga Therese av Jesusbarnets reliker som har kommit från Lisieux tillsammans med hennes föräldrars reliker. The reliquary of Saint Therese could not go in by the door, so he went in by the window. We could see a very special happiness, and when we had to leave, it was so strong feeling because we knew those Carmelite sisters will never see again. Nästa anhalt var Kristus Konungens församling i Göteborg, där kyrkoherde fader Tobias Unnerstål tog emot relikerna i en högtidlig mässa. Vadstena var under senmedeltiden själva hjärtat i det katolska Sverige. I enlighet med de anvisningar som den heliga Birgitta mottog i sina berömda uppenbarelser byggdes här efter hennes död mot slutet av 1300-talet ett kloster. Klosterkyrkan kallas för Blåkyrkan och härbärgerar den heliga Birgittas ursprungliga relikskrin. Hit kom nu den heliga Therese av Lisieux och hennes föräldrars reliker. Här, i en östgötsk tätort i det 3:e årtusendet, möter katolicismen i sekelskiftets Frankrike den nordiska medeltidens katolska tro. Både den svenska och den danska katolska biskopen deltog i den högtidliga mässan. Sen körde broder Symeon till Norges huvudstad, Oslo. Biskop Bernt Eidsvig tog emot relikerna.
Resan fortsatte sedan vidare upp så långt norrut det går, ända upp till Nordkap. På det sättet nådde det franska helgonets och hennes föräldrars reliker ända fram till ishavets rand, långt ifrån den franska småstad där de levde större delen av sina liv. So we went with Saint Therese among the tourists, and her sister has plenty of roses, and she gave roses to the tourists, and everybody was very touched. Färden fortsatte söderut genom Finland och slutligen med båt till Island. För systrarna i karmelitklostret i Hafnarfjörður var det en stor överraskning att relikerna kom också till Island. Under vår tid på Island har vi ofta upplevt att vår ö är alltför avlägsen och för liten för att vi skulle räknas in i ett sånt här besök. Men när vi fick veta om lilla Therese färd väcktes hoppet, och hon kom. Systrarna hade uppmanat en man de kände väl och vars hustru var allvarligt sjuk och nära döden att be till lilla Therese. Hustrun överlevde och de båda kom till klostret för att tacka Therese för miraklet. Relikerna färdades också till Kristus konungens katedral i Reykjavik. Relikresan avslutades i Danmark och tillsammans med Christian och Paul körde broder Symeon tillbaka till norra Frankrike. En dröm hade besannats. Det berömda franska helgonet och hennes föräldrar hade färdats genom Norden, ända upp till Nordkap och så långt bort som till Island. De nordiska länderna lämnade den katolska gemenskapen på 1500-talet och blev till ett enhetligt lutherskt område. Just reliker och helgonkult, en av grundbultarna i det katolska medeltida fromhetslivet, förkastades då och förbjöds. Att en relikresa år 2018 kunde genomföras vittnar om en ny tid. Om ett uppvaknande för den naturliga vördnad och fromhet som de tidiga kristna visade sina heliga. Att lägga handen på relikskrinet, sluta ögonen och be är inget som behöver läras ut. Har man sett det en gång så förstår man. Att röra, bli berörd, att visa vördnad. Att be om hjälp är djupt mänskligt och något som sekulariserade, stressade människor i Norden behöver återupptäcka. Och med det också Nordens långa katolska historia.